Ska vi sitta eller ligga? Edda är min psykoterapeut. Jag har bett henne närvara på repetitionerna idag. Hur känns det, Sam? Bra! Ah, härligt att höra. Varsågoda. Motherfucker! Vi är inga slavar! Vi är inga slavar! Jag kan inte fatta att vi har med Adolf Hitler. Nu vet jag att det har gått många år. Är allting bra? Är inte du skådespelare? Kan vi inte bara sluta låtsas vara någon annan? Säg nu, snälla.